Det här har vi tre personer, Thornberg, Löving och Linda Staff, som ska granskas. Och, och sen får en av dem välja att ut, utse en utredare vilket ju är fullkomligt befängt, med tanke på att de har motsatta intressen. Men Hur, hur skulle det här det ärendet ha hanterats? av till att börja med så skulle det inte ha hanterats av polisen, utan det skulle hanteras på sedvanligt sätt av en oberoende utredare. Nu, då? Vad kan vi vänta oss? I det här läget det Om jag vore anhörig till Mats Löfving, så skulle jag då överväga eller inleda en talan mot arbetsgivaren Rikspolisstyrelsen och dess högste chef då. Att de har brustit i sitt arbetsgivaransvar på ett, med ett utfall som är det mest tragiskt tänkbara som finns. Det här kommer som en blixt från klar himmel för honom. Att han skulle bli klandrad det tror jag att han är väl medveten om. Men han skulle, jag tror inte det ingår i hans föreställningsvärld. De övriga i saken är djupt inblandade. Linda Stav och hans högste chef. Att de skulle då bli helt friare, så att säga. Och det är inte så det att gå till, naturligtvis. Och detta är ja, alldeles otevitt för att uttrycka mig, om jag nu ska uttrycka mig mycket milt. Men tror du att det här fallet kan leda till att det faktiskt blir en förändring? Ja, det kan jag tänka mig att vi så småningom kommer att få en läxlöving eller något sånt där, va? Och det är väl alldeles utmärkt. Om det sen leder till en reell förändring det är ju en senare fråga. Va? Men, men enbart det faktum att, att, den, att man går till botten med det som nu har hänt va? rent arbetsrättsligt, så att säga. arbetsgivaransvaret, det är ju naturligtvis nödvändigt. Va? Men Om man skulle se så här en tidslinje framåt, vad kommer hända tror du? Ja, Förhoppningsvis så kommer då Tornberg ta sitt förnuft till fånga och inom en är ganska omgående begära och avsked. Och om man inte gör det så får väl då regeringen agera. Ja, det är väl ungefär så som jag ser på sak.